Föräldrar, var de så musikintresserade att det satte sin prägel på er? Alltså, för mig var det framförallt min storebror Jan då, som fick mig intresserad av musik helt enkelt. Det var inte jazz riktigt då så tidigt, det var ju rock och pop. Och han var ju trumslagare, eller är trumslagare, och hade... Ja, då repade jag hemma i källaren då, och en replokal på mamma och pappas jobb och så. Och det blir, ja, jag blir jättefascinerad av det här. Och ja, antagligen kunde man inte sätta punkten på då, vad det var egentligen. Men det var säkert energin och det här, melodiken och rytmiken. Och sen tog han med mig på väldigt mycket konserter och så. Och jag fick höra... Ja, vi kommer dit sen, men en hel del musik som var i Karlstad då. Så att föräldrarna var, de var intresserade av musik, sådär. Men det var min bror som var länken för mig, helt enkelt. Min pappa älskar ju Sven Asmussen. Det var ju hans stora idol genom alla år. Och, ja. Jag spelade med Sven Asmussen 2009 då i Köpenhamn. Vilket blev faktiskt hans sista konsert. Han var 93 år då. Och då bjöd jag ner mamma och pappa dit. Så det var ju lite så här cirkeln. Sluten så här. Det var en fantastisk upplevelse. För både mig och dem, tror jag. Varför blev det bas då? Ja, varför blev det bas? Jag spelade gitarr och tvärflöjt. Och som de flesta andra gick jag på kommunalmusikskolan. Provade på många olika instrument. Jag spelade cello ett tag. Basen, det var nog någonting med registret som tilltalade mig, helt enkelt. Och det här rytmiska fundamentet i en grupp. Det här liksom, ja, det är en härlig kraft som liksom är en naturlig del i en kompgrupp. Men det också kan vara en solistisk ingrediens i en grupp. Så. Ja. Jag gick på kommunalmusikskolan och satt på gitarr. Det spelade jag i många år, alltså ända upp till gymnasiet. Men det var ju, på den tiden fanns det ju ingen så här jazzinriktning så här på kommunalmusikskolan. Utan jag började spela bas själv. Jag fick en bas av mamma och pappa, en väldigt billig bas. Som knappt gick att stämma. Jag satt varje dag i skolan, satt jag med den här basen, och till slut var det att jag tyckte att jag brann mer för den i gitarren, även om jag fortsatte att sakta parallellt med gitarr och så. Men kommunalmusikskolan, även om man spelade bas där, så hade kommunalmusikskolan en oerhört stor betydelse. Och det har jag märkt genom åren, alltså, vad viktigt det var och få musicera med andra och få göra regelbundet varje vecka och så. Ja. Som du var inne på, så var det ett aktivt musikliv i Karlstad på den tiden, på 80-talet, 70-80-talet. Mm. Det var mycket stora artister som var svårt att tänka sig idag att de skulle stå på Sundsta Aulans scen, men det gjorde de då. Och det var speciellt någon som gjorde intryck på det här, vill jag minnas. Mm. Den första konserten som jag hörde, om man nu pratar om jazz, riktig jazz då, så att säga, så var det Buddy Rich Big Band på Sundsdalen. Ja. Det var ju fantastiskt, jag förstod inte mycket egentligen vad som hände. Men det var en enorm upplevelse. Och strax efter, jag tror det var några månader senare, så spelade Thad Jones med Lewis på Sundsdalen. Då var jag på resa med mina föräldrar. Så jag kunde tyvärr inte gå på det. Men den här Buddy Rich-koncernen, den var, satte verkligen spår. Annars var det Jan Schaffer var ju där väldigt ofta, nästan varje år, och det var ju också jätteviktiga konserter, tyckte jag.
som, och inte minst när jag började spela själv och vi började bilda band med kompisar, så försökte vi spela deras låtar så. Ja. Var det hörselmat han hade då eller? Nej, jag kommer inte. Det var det, va? Precis. Björn, ja. från Arvika inte minst. Okej. Okay. Vad som hände under 70-talet då, som sagt, det var en ganska livaktig. Det var många, i alla fall en kärntrupp av jazzmusiker som hoppades då att kunna bygga upp en fungerande jazzmarknad så att säga i Karlstad och leva som en jazzmusiker här. Men det gick inte så bra, så började ju droppa iväg lite folk till Göteborg och till Stockholm, och det ena gav det andra. Och till slut så flyttade du också. Precis. Jag flyttade väl efter, var det 2 år efter gymnasiet. Då på gymnasiet så träffade jag Håkan Wärling som jag hade som lärare och i ensemble och musik. Han pratade jag väldigt mycket med om det här och hur man skulle göra. Precis det här du är inne på, liksom, om man skulle bo i Karlstad. Det var ju faktiskt många som flyttade till Göteborg, men sen flyttade tillbaka till Karlstad och Stockholm. De flyttade fram och tillbaka, liksom, men sen slutade det med att de hamnade i andra Göteborg eller Stockholm då, i flesta fall. Mm. Håkan tyckte att jag skulle absolut ta steget och flytta för att kunna, ja, dels gå på musikhögskola då, men framförallt träffa jämnåriga kamrater och kunna spela med så. För det är så viktigt de här åren. Och tänk man ju inte minst på nu när det är som det är, det med pandemin och så, att de här unga musikerna, de kan ju inte träffa och spela och som man ska göra de åren. Va? Man ska ju spela dygnet runt och man ska lyssna på skivor och så, va? Man ska gå ut och liksom lyssna på musik tillsammans och sitta och värdera efteråt. Det är ju jätteviktigt så. Men det fick jag göra faktiskt en hel del. Håkan inte minst tog sig an mig och många andra och spelade. Vi fick låna skivor av honom och jag gick till Stadsbiblioteket och låna skivor. Och så. Men sen till slut då, så kom den här flytten. Då. Det var genom att jag kom in på Birkagårdens musik folkhögskola då, i Stockholm. Mm. Och det var 86 var jag flyttade då. Precis. Det där med att spela med jämnåriga, det höll du inte på med så länge, för det var inte, dröjde inte länge förrän du var indragen i Stockholms, ja, elitjazzliv kan man väl kalla det utan att överdriva. Och det var väl en person på skolan som var första ingången, var det inte så? Jo, men det måste, precis, Nisse Sandström, att du tänker på det. Ja. Och konstnären, inte minst Nisse Sandström, som jag hade då som ensemblelärare på Birkagården. Ja, det var ju ungefär motsvarande som hade haft Håkan Wärling i Karlstad. Ja. Och han tog med mig så fort inte hans ordinarie basister kunde då. Så jag fick vika det för Sture Nordin och Red Mitchell och massa olika. Det var nästan en dröm och helt overkligt. Ja, det var ju killar som var 40 år äldre än dig ungefär. Ja, precis. Och sen var det ofta att han tog med någon kompis till mig också. Så att vi var oftast två stycken yngre. Ja. Och, så och sen så var sagt, som jag nämnde, Nisse är konstnär. Så vi spelade en hel del på vernissage och han var väldigt aktiv och ordnade grejer för oss. Och ibland ordnade han grejer bara för oss på skolan. Han hade ju kunnat ta vilka musiker som helst egentligen, men han var väldigt så här mån om att vi skulle komma ut och spela tillsammans och få möta en publik. Så det var fantastiskt. Ja. Det funkade ju bra då, för du nämnde vid något tillfälle du spelade vickade i Bernt Rosengrens storband i en konsert på Färsing. Mm. Där självaste, ja. Ja, precis. Red Mitchell var där och kom in precis mitt under konserten. Precis då man började känna sig lite varm i kläderna, fick man en ny utmaning så att säga. Red Mitchell kom dit och Jan-Erik Wold, poeten då, och Rune Karlsson, de hade varit gjort någon spelning innan. Och den kvällen var ju väldigt också. Bernt ringde på telefonen. Jag bodde hemma hos min syster och under nästan ett år eller ett halvår i alla fall innan jag hade lägenhet och så. Och då ringde telefonen och det var Bernt och han är ju ganska odramatisk av sig, så han bara frågade om jag
är du ledig imorgon och kan komma med och spela med mig på Färsing? Ja, och då, kan du vara där klockan 6? Vi börjar klockan 7, men kan du vara där klockan 6 så är det bra, men kom annars när du kan komma ungefär. Det var väldigt odramatiskt för honom, det var inte för mig kan jag säga, det var ju otroligt att vara med. Men det var första gången jag träffade Bernt 87, och vi har ju spelat sen dess faktiskt. Det var vårt första möte. Och sagt var Red Mitchell som du nämnde förut, pratade jag med efteråt. Och han bjöd mig att komma och ta lektioner och prata musik och så här. Men jag var lite för blyg för att ta den bollen. Så vi sågs under åren och så. Och sen när jag väl skulle komma mig för att fråga om jag inte kan göra det här som du erbjöd dig, och att vi kunde ses och prata musik och spela och så, då var han på väg att flytta tillbaka till USA tyvärr. Men jag fick höra honom och väldigt, väldigt ofta i Stockholm, och det var ju, tänk man på nu, det är ju helt ofattbart. En av de allra största jazzmusikerna och basisterna i världen spela runt i Stockholm, överallt på småcellen. Man liksom satt ju nästan i knä på honom ibland och spelade. Och det kan man säga, när han var i USA var det ju tvärtom, för då spelade han ju på stora arenor. Men han trivdes och spelade på de här småstäderna runt om. Men där var i alla fall, var väl isen bruten då, för du kunde ju bygga upp ett verkligt nätverk av artister att spela med. Den här listan blir ju hur lång som helst. Jag vet inte om vi skulle kunna prata om några av dem, vilka du tyckte var speciellt spännande och utvecklande och att spela med. Du har många namn, du får välja själv. Oj. Ja, Bernt, kan man bara säga, det samarbete som fortsätter än idag, det har ju varit enormt, enormt givande måste jag säga, och betytt ofattbart mycket. Och vi har ju spelat dels i hans kvartett, men jag har ju spelat med storbandet då, som jag började med, vi karriärade där, och jag har spelat tillsammans med Doug Rainey, vi har spelat tillsammans med Rolf Eriksson, trumpetaren, och vi har varit nere i Danmark och spelat en hel del, i Norge och spelat en hel del, i Finland och spelat och så här, och massa olika kombinationer, så att det var fantastiskt och få musicera med honom. Och sen annars, vad ska man säga, Arne Donerus var ju väldigt, väldigt betydelsefull. Han, alltså, både Bernt och Arne är inte såna här personer som kanske till en början är väldigt talföra. Så var det med Bernt också. Jag undrar egentligen, tyckte han egentligen om som jag spelade? Egentligen, han sa inte så mycket. Så, liksom, får han ta på någon annan basist? Och så här. Sen fick jag höra genom andra att Bernt, jag älskar mitt basspel, och så, men det sa han ju, gjorde han ju aldrig och sken av själv och så, men och så samma roll lite med Arne, han sa ju verkligen inte mycket, men om man inte sa någonting så var det då var det bra helt enkelt, och så han fungerar. Men Arne var ju, han rörde sig också in, vi spelade mycket kyrka med Arne, och det var ju inte jazz kanske i den frågan som jag hade spelat innan. Det kunde ju vara folkvisor och det kunde vara psalmer och allt och så här. Och jag kommer ihåg en gång så skulle vi spela en psalm och Arne skulle spela melodin själv innan någon annan kom in, han skulle spela en sol. Och jag fick gåshud, det var som tiden stod stilla när han spelade melodin. Han gjorde inget annat än spela melodin. Och det var sådana här tillfällen jag insåg att ja, men det är precis det det handlar om. Att det handlar inte om att spela liksom ett solo på 40 minuter eller imponera på det sättet. Det handlar helt enkelt om att hitta sin egen röst som fungerar i vilket sammanhang som helst. När man bara spelar en psalm så hörde man liksom att det här är ingen annan som kan göra en av den och gestalta den här melodin utan att så att säga lägga in massa tekniska saker och så, utan bara spela melodin rätt av, och jag tyckte att det var helt livsavgörande nästan för mig, alltså det, och det går jag tänker på fortfarande idag, det här och verkligen kunna säga
det man vill och visa sin personlighet på ett väldigt enkelt sätt och så. Och det gjorde hon i alla möjliga sammanhang i och för sig, men just det här tillfället kommer jag väldigt väl ihåg. Och sen Värmland, om du vill säga ett namn till, ja, Värmland förstås, det är Monica Zetterlund, det var också helt fantastiskt. Och vi fick en kontakt i jag var ju verkligen Benjamin i hennes grupp då. Och sen kom man från Värmland, så att hon ringde ganska ofta och vi pratade vid på telefon och så om olika musiker i Värmland som jag hade stött på eller som jag visste i alla fall vilka det var och så. Och hon var en enormt, enormt generös och jag älskar henne så redan innan jag spelade med henne. Och hon liksom ryggen och allt det här börjar ju, skoliosen börjar liksom ge sig till känna ganska kraftigt när vi spelar. Men, och det var många magiska ögonblick. Alltså det var många, många konserter då det var precis lika bra som det alltid hade varit, kan jag säga. Har vi några flera? Säg som Rebecca Törnqvist till exempel. Det är senare datum det, eller? När samarbetar ni och hur? Rebecca, det är nog ganska tid. Vi gick musikhögskolan tillsammans, Rebecca och jag. Så vi spelar väldigt mycket tillsammans där. Och vi spelar på ett ställe i Uppsala som heter Katalin, som finns fortfarande. Ja. Och då har du varit minst massa gånger. Det var ju, nu är det mer en konsertlokal. Då var det mer ett vardagsrum man spelade i. Och hon fick ett skivkontrakt i början på 90-talet. Då den här jazzvågen egentligen kom igång ordentligt. Va? Då yngre började dras in i jazzen. Det var någonstans 91-92 där. Blackness fanns en klubb på Färsing då. Som bildades. Och det var bara yngre människor. Det har inte varit yngre människor på Färsing på 10 år, 15 år. Så, eller 10 år i alla fall. Och Rebecca fick då ett skivkontrakt och Anders Widmark, pianisten från Uppsala, spelade med parallellt. Han fick också ett skivkontrakt. Så jag var med helt plötsligt i båda de här grupperna. Och med Anders så spelade vi väl mest i landet och så. Men Rebecca så spelade vi faktiskt utomlands. Vi var nere i Paris, vi var nere i Italien, vi var nere i Belgien också, tror jag. Jag kommer inte ihåg. Men var en hel del i Europa. Hon sjunger på engelska också dessutom, så att det gick ju, passade ju alldeles utmärkt. Rebecca kan bara säga positivt om henne. Jag tycker hennes sång är fantastisk. Och när jag lyssnar tillbaka på det vi gjorde så uppskattar jag det ännu mer faktiskt. Det är ju svårt att kanske göra när man är mitt i allting. Det är så mycket som händer. Ja, precis. Jag vet inte om vi ska glida över lite till skivinspelningar, för det finns det ju gott om. Ne? Jag läste på Wikipedia här att du är med på 150 skivor, ja, ungefär. Det är kanske är flera nu då, antar jag. Ja, det kanske kan vara några fler. Jag är ju ändå jättekod så, men det kan nog vara något sånt alltså. Ja. Det har ju varit... Dels att man spelar in med dem jag spelar med, men sen också att jag jobbar mycket som i studio, så att man blir uppringd och var med på olika projekt och skivor och så. Du har väl ett rykte som lätt att samarbeta med kanske? Måste man väl nästan ha om man ska nå de siffrorna? Jo. Jazzen är ju det jag... Så säga, det är väl mitt musikaliska centrum om man nu ska säga, men jag tycker mycket om musik utanför den genren också. Framförallt se utmaningar, och det jag var inne lite grann med här med Arne och kunna när man blir uppringd på det sättet i studio, då handlar det inte om att jag ska visa mig. Då handlar det om förstås att göra det som ringer en artist och producenten, att de ska vara nöjda, men man vill ju ändå ha något personligt med i spelet på något sätt, även om det är än så lite. Och de här studiegrejerna har verkligen varit givande, tycker jag. Det har ju varit allt från
skivinspelningar till reklam. Det har varit med Wilmer X, det har varit med olika storband, det har varit med olika visångar och så. Och inte minst med Kjell Öhman då, som jag började spela med i början på 90-talet, som alla känner till från Allsång på Skansen, inte minst då, men som är, eller var, en helt enastående musikant. Mm, ja, det var en musikerkollega som du har beskrivit som allätare och utan allt för mycket förutfattade meningar om olika musikgenrer, utan ja, musik är musik. Ja. Nej, men det i studio det kan ju vara att man spelar in i någon reklamfilm. Det behöver inte vara någon sån här någonting verkligen som går till musikhistorien, va? Men det blir någonting som man ska ta tur med. Det här ska jag göra musik av. Det kan se väldigt vaga instruktioner ibland, att det, ja, men spela någonting, så det kanske är någon som inte håller på så mycket med musik och säger, kan ni spela någonting så här, och jag skulle vilja ha lite grann så här. Egentligen förstår man inte så mycket vad som menas, men man försöker att närma sig varandra, och den här processen, det är också en form av improvisation. Och det kan ju bli väldigt mycket bättre än vad man, i början kanske man bara undrar vad ska det bli av med det här, men sen så jobbar man tillsammans, och synligt man jobbar med Kjell och får ta del av hans erfarenhet och får hans musikaliska bollar på sig, så är det enormt givande, måste jag säga. Så det är någonting jag var väldigt glad för. Nu är ju situationen lite annorlunda, nu, studios finns ju inte lika mycket på den måttan som det fanns på den på 90-talet och så, men nu jobbar ju folk mycket hemma, men grundgrejen finns fortfarande. Det gör det faktiskt. Du hade varit lite grann utomlands. Du har en hel del utomlands i och för sig. Men speciellt så har du och dina kollegor slagit igenom i Japan. Sweet Jazz Trio. Stämmer? Stämmer. Ja. Ja. Berätta, hur börjar ett sånt samarbete? Ja, det var ju som väldigt mycket annat, tillfälligheter. Sweet Jazz Trio, det är en trio som jag spelar med sedan 94-95 någonstans. Lasse Törnqvist på kornett, Mats Larsson på gitarr. Och vi jobbar ju med en spelar mycket äldre låtar, men på vårat sätt. Och en kammarmusikalisk musik helt enkelt. Och vi gjorde en del skivor i slutet på 90-talet, och 2000 så gjorde vi en skiva som heter Very Swedish, då vi spelade bara svenska kompositörer. Det var Olle Adolfsson, det var Hacke Björksten, det var förstås Ack värmande sköna, och olika melodier. Och den här skivan gjorde att vi fick vara med på morgon-tv på TV4. Och TV4 blev uppringda i en stridström hela dagen och ringde oss på kvällen och undrade hur vi kunde få som genomslag. De hade aldrig varit med om liknande för liksom. Att det blir så stor reaktion på ett musikinslag, eller på två musikinslag. Och det här gjorde att många som hade sett det här programmet, de började ringa till skivbutiker som fanns på den tiden. Ja, vi skulle köpa den här skivan, och skivbutikerna kanske, de flesta visste inte vad det var, men de beställde hem den här skivan. Och den såldes mer och mer och mer, och till slut låg den på första plats på Lens jazzlista här i mitt i Stockholm då. Och de hade ju en väldigt stor skivavdelning och väldigt mycket jazz i den avdelningen. Och då var det en kille, tror jag det var, eller om det var han och hans fru, jag ska inte säga, men i alla fall det kanske var ett par då, från Japan, och som hade varit i Sverige, och så ville de ha med sig musik hem. Ville ha ens någon jazzmusik hem. Och då såg de här med Sweet Jazz Trio. Det ligger ju först på listan. Nu köper vi den skivan. Tog de med skivan hem till Japan. Och så lämnade de den här skivan till en radiostation. Som hade önskat sig musik, jazzmusik från Skandinavien. Och den spelades i japansk radio. Och då fick en japansk skivproducent höra det här. Och på den tiden fanns ju inte mail i den, en mail fanns ju, men inte i den, det var inte det sättet man hade kontakt på. Det var ju fortfarande brev och telefon och så att han lyckades till slut få reda på vem man skulle ta kontakt med och skicka ett långt brev då, att han ville ha oss till Japan, och vi trodde bara, är det här? Vi trodde det
trodde det var ett skämt alltså. Men sen var det lite för initierat skrivet för att det skulle vara det. Och sen fick vi kontakt per mail. Då gick det mycket fortare. Vi kunde ha en kontinuerlig kontakt. Och sen kom vi dit då 2001. Och sen dess då har vi spelat in 14 skivor för den japanska marknaden. Och var det där 10 gånger och turnerade dem. Ja. Sagor man har talat om. Ja. På plats. Ja. Och det lustiga jag kan väl tillägga. Det var skivbolaget som vi hade och även vi i gruppen diskuterade om vi skulle ställa upp på det här på morgon-tv, för vi fick nämligen ingen ersättning. Och det var väldigt mycket diskussion, men så till slut kom vi gör det här ändå. Och det kan man ju säga, det var ju väldigt tur. Ersättning kanske inte kom därifrån, men det kom från något annat håll. Får det där fortfarande? Är ni på gång igen eller till Japan just eller? Ja, vi skulle dit i höstas då, men nu kommer det här. Och tyvärr Lasse har fått problem med läppar och så, med ålder och så. Så att han har faktiskt slutat spela. Men Mats och jag håller ju fortfarande på. Och senast förra veckan hörde faktiskt den här producenten av sig i Japan. Och förhoppningsvis ska ha en svensk jazzfestival där nu i höst. Ja. Men faktiskt på tal om Japan, jag jobbar för andra producenter också i Japan, så i höstas spelar jag faktiskt in 3 skivor för japanska marknaden som kommer nu här i veckorna och så. Ja. Under eget namn då, eller? Nej, det är en pianist från New York, en tjej som heter Champion Fulton. Alla. En pianist från, han är född i Moskva. Som vi har spelat med varandra i 20 år har spelat med varandra. Och gjort en hel del skivor innanför Japan också. Han är så här jättenamn i Japan verkligen. Ja. Så att vi spelar faktiskt in, det skulle bli en skiva, men vi hade så bra dag så det blev 2 skivor faktiskt. Så att, det är lätt gjort. Ja. Ja, men låter spännande om man säger. Men du jobbar ju en del, som du sa inne lite på tidigare också, mycket närmare håll i Danmark och Norge. Har du en hel del samarbeten med olika artister? Ja, precis. I Norge så spelar jag en hel del med där är faktiskt mycket jämnåriga kamrater till mig som jag fått kontakt med genom att jag spelade på festivaler där på 90-talet och så. Och Så vi har gjort mycket sådana här samarbeten då, att de har kommit hit och jag kommer till dem och spelat mycket festivaler i Norge. De har ju väldigt mycket jazzfestivaler i Norge, det är helt, ja. Helt otroligt mycket, måste jag säga. Ja, jag håller verkligen. Och även Danmark då, samma sak där, jag spelar med väldigt mycket med en trumslagare som heter Christian Lett som bor i Aarhus och vi spelar i mängder av olika sammanhang och vad ska säga, lite entreprenörer, men vi försöker initiera och starta en hel del projekt tillsammans och ta hit amerikanska solister och det där har ju också blivit att vi har fått saker i retur. För några år sedan var det en Ken Peplowski, en fantastisk klarinettist och saxofonist som jag spelar med jättemånga år här i Sverige, men som Christian och jag har spelat med tillsammans sista åren. Och han tog med oss till Florida till en jättestor jazzfestival. Så Christian och jag var huskompt där under en vecka och fick spela med en helt otrolig samling med amerikanska solister. Och det var så här, ja, han hade ju kunnat ta vilka musiker som helst från New York eller Los Angeles eller vad som helst. Men han ville ta. Så det var också en sån här overklig grej faktiskt att vara med honom. Det känns som att den där pandemin gärna får försvinna snart. Då. Ja, det skulle vi bläddra i sådana här minnen. Så. Nej. Ja. Du har en del andra uppdrag också. Om vi lämnar direkta musiken för ögonblicket så du undervisar jag på KMH, musikhögskolan. Precis, jag har gått Piteå också, i musikskolan i Piteå i 15 år. Ja, okej. Och sen
Ja, vad är det mer? Du har Blå måndag och så är det Skinnarspelen i Falun. Det är, har du nog varit... Ja, just det, i Malung, ja precis. Blå måndag, det är ju en jazzserie som är på Skansen. På sommaren. Mm. Som startades någonstans i början på 60, ja bara på 60-talet, då heter det Jazz under stjärna. Och det var ju Olle Hellander och radioproducent från Sveriges Radio och Television och som höll i det på den tiden. Men Arne Domeres spelade där väldigt mycket och blev kapellmästare. Så, och där kom jag med 95 alltså. Ja, det är ju 6 år sedan. Och då är Kjell Öhman och jag i kompet. Och spelade 8 måndagar med olika solister varje sommar då, har det blivit. Och snitt... Nej, 2005 tror jag, tog Kjell Öhman över som kapellmästare. Och då var en kapellmästare faktiskt, ja, han var ju på Skansen på tisdagarna och på jazzen på måndagarna. Så han bodde ju mer eller mindre på Skansen under de här åren. Och sen när Kjell tyvärr då gick bort 2015 då, så fick jag ta över stafettpinnen. Så att sen dess har jag hållit i husbandet och varit en del i bokningen då och så. Och vi hade ju en fantastisk sommar planerad förra året, så tyvärr inte vi av dem. Men nu är vi i diskussioner här, så att vi alla hoppas ju att det ska kunna gå genomföra i någon form här nu i sommar. Och Skinnarspelet är ju också faktiskt återigen linjen där med Arne Doneres och Kjell Öhman. Det är ju ett folklustspel då som skrevs av Rune Lindström som jobbar på Stadsteatern i Stockholm. Så, som beskriver en historia då i Skinnarspelet kring Malung. Och det bygger på det här, en så tuktad sin Arviga, fast han har gjort det med Malung omgivning då så att säga. Och Jan Johansson skrev musiken till det här. Jan Johansson var med och spelade första året, men sen förolyckades han. Och Arne Domerus var kapellmästare även där. Ända till, ja, ungefär år 2005, 2000, ja, någonstans där, tog Kjell Öhman över även där. Och sen fick jag pinnen då när Kjell Öhman då föll bort. Mm. Och det är ju ett spel som, ja, det är väldigt mycket musik i det här spelet. Vi får spela nästan hela tiden. Och det är Jan Johanssons musik som är ju en källa till oändliga möjligheter kan man säga. Så att om man lyssnar på hur musiken lät på 70-talet och Jure Idel och Jiggy Johansson och de var med, det är fantastiskt att höra, men det har hänt så mycket och under åren. Jag ska inte säga bättre, absolut inte det, men det har blivit, det märks liksom att alla musiker som är med kunde sätta sin färg på den här musiken. Så det hoppas jag också ska kunna bli av i år, och det är ju midsommarveckan då som det är. Ja. Vi är lite förberedda nu, så det går att sy ihop någonting trots alla restriktioner. Ja. Coronaåret, ja. Du har tacklat det ganska bra, har jag fått den känslan av. Alltså, hälsomässigt förhoppningsvis och även arbetsmässigt. Du har haft uppdrag trots allt. Ja, jag har ju haft det faktiskt. Det i mars då, jag ungefär för ett år sedan, då var ju kalendern full med uppdrag alltså, för hela året. Och det tömdes ju mer eller mindre på 2 kvällar, så var det ju. Mm. Ja, men sen har det kommit upp massa olika saker. Jag spelade in en hel del då, som jag sa innan det här. Och även gjort, i början gjorde, var det ju lite konserter som skedde ändå, som kom upp då så att säga. Och i somras gjorde vi den här årliga kyrkoturnén i Värmland. Det blir några konserter mindre, men Magnus Döder och Johan Gund då. Mm. Och då var det 50 personer i publiken. Det var ju 50 personer på varenda ställe vi spelade på. Det var ju till och med att folk satt utanför med stolen. Så att man märker att det är ett enormt sug på musik. Ja. Och i höstas så rullade det igång faktiskt nästan som normalt i oktober skulle jag säga. Det var nästan som en vanlig oktobermånad. Men sen kom jag här med andra vågen då, så att då stängdes ju allting. Jag var faktiskt i Danmark och gjorde ett turné
Jag var nere i Danmark faktiskt flera gånger i höst och så och spela. För då, de har ju haft musiken igång på ett annat sätt än vad vi har haft i Sverige. Men sen även där så i slutet på november så stängdes ju allting ner. Och det känns ju också rimligt att göra det tyvärr, även om man saknar det. Men som situationen är så tror jag att det är faktiskt det enda. Du gav ut en CV i eget namn 2009 tror jag. Som heter Basic Instinct. Och nu är du ny på gång. Precis. Berätta lite om hur den har kommit till. Precis. I höstas så satte jag ihop en turné med amerikansk gitarrister Frank Vignola. Vi var ju faktiskt förut i Karlstad. Vi gjorde vår sista spelning på. Det var det. Ja. Och då skulle vi göra samma sak igen då, så att det blev en dryg vecka. Men vi höll kontakt, jag och Frank, under sommaren och insåg liksom att kommer det här gå verkligen så här. Men vi höll flaggan upp att det skulle lösa på något sätt. Men några veckor innan så insåg att det kommer in, det går inte att genomföra helt enkelt. Men då hörde klubban av sig och ville att jag skulle sätta ihop någonting eget och genomföra den här turnén, vilket jag gjorde då. Så då ringde jag Claes Lindqvist, spelade altsax, Erik Söderlind, spelade gitarr, och Karl-Henrik Osbeck, spelade trummen. Och då gjorde vi en turné då vi spelade musik av Charlie Parker, som skulle ha fyllt 100 år förra året. Och det var så fruktansvärt kul. Och dels var det kul att spela, komma ut och spela på en turné i den situationen som var. Men det mottogs så ofantligt bra, och vi trivs så bra med varandra och vi trivs så bra att spela den här musiken. Så att jag hyrde en studio på vinst och förlust 2 veckor efter vi hade gjort den här turnén. Och så, på 7 timmar då, så spelade vi in en skiva och... Sen lät jag det ligga ett tag. Som man sa, oktober var ganska mycket att göra, så jag hade inte tid liksom att lyssna på det. Så är det bra om det och får vila lite grann efter man har spelat. Men sen lyssnade jag på det och tyckte att det här är ju, borde man faktiskt kunna ge ut. Och så skickade jag runt det till de andra och sa, borde det här, måste ju ut. Vi måste ju ut det här. Och sen i december så ringde jag skivbolaget, ett stort jazzbolag här i Sverige, och Profon som sa, ja, vi tar det direkt, vi behöver inte ens höra det här, utan vi ger ut det här. Så att nu, faktiskt efter att vi har pratat vidare, så ska jag med de här filerna nu och få dem mixade och redigerade och klara då. Så att förhoppningsvis kommer den ut, eller ja, den kommer ut i maj månad skulle jag säga, någonting. Och förhoppningsvis så kan vi göra någonting mer av det här i höst då, även förhoppningsvis. Då hoppas vi att det är turnédags igen. Ja, det är ju verkligen. Ja, då har vi gått från dåtiden till nutiden och framtiden, kan man väl säga, lite lätt i alla fall. Då. Har du någonting du vill tillägga, så är du välkommen. Ja, vad ska man säga? Ja, jag måste ju säga, jag är ju väldigt stolt kulturstipendiat av Värmländska sällskapet 2016. Var det. Det värmer ett Värmlands hjärta mycket. Nej, det är fantastiskt roligt och uppskatta på det sättet. Det är sagt vad man, som musikant, man jobbar ju så mycket själv och det är en ganska speciell värld vi är i band. Jag tror alla som håller på med det här undrar liksom, betyder det här någonting för mig? Jag tror även konstnärer och författare och så här, när man sitter i sin ensamhet och gör grejer, man undrar vad det är, vad det är en mening med det här. Men sen märker man ju när man kommer ut och spelar att det finns ju ett enormt behov av kultur i alla dess former. Och som det här då, vi uppskattar för det betyder väldigt mycket. Sen måste jag ju, som jag tog fram här innan, jag vet inte om det syns, alltså, men jag hittade ju den här tavlan som jag är väldigt stolt över. Det är Jörgen Zetterqvist som gjorde den här på en konsert. Och han kom fram till mig, det var väl 10-15 år sedan, så, med en rulle. Så han var ju väldigt, ingen
framfusig person, precis. Han sa att ja, jag har någonting här under armen här, jag vet inte, ta det här och titta på det, men ja, vill du inte ha det, vet du, är bara att slänga det, vet du, jag vet, men titta hur det ser ut och så här, och jag ihop mina grejer och sen öppnar jag det här och tyckte, snälla någon, en teckning jag gjorde en Zetterqvist, det jag önskar mig i hela livet, fast jag aldrig vågar prata med honom om det liksom, så den sitter på hedersplats hemma. Ja, med all rätt. Ja, nej, men då kanske vi ska runda av här då och tacka för din tid och tacka för din musik och ser fram emot att få höra Charlie Parker tolkning. Tackar. Jag hoppas att komma tillbaka så här fort eller Värmland överhuvudtaget. Just det, jag slutade här. Nu blev det att vi pratar hela tiden, men jag gör en sån här Spotify-lista som det heter. Jag lägger upp massa musik som jag medverkar på, så att på något sätt så kommer den här listan göras tillgänglig för alla er i sällskapet, så kan ni i lugn och ro lyssna på låtarna från början till slut istället för att höra en minut här och en minut där, så att den listan kommer göras tillgänglig för alla som ser det här. Det låter bra. Okej, tack ska du ha. Tack Olle, tack.